Hej hej, hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till SnowRunner här på min kanal. Jajamän, här framme har vi då kartan. Och jag... vad var det nu? Jo, Movistar semi-trailer. Den finns på en annan karta. Jag har faktiskt öppnat upp en gateway här borta. Så vi ska ta oss dit. Och hämta den, för den ska till hit, ner till stan. Jajamän. Men nu ska vi se. By the lake, det är där den finns. Och nu ska vi se här. Var den är där. Men var fan är... Nu har jag tappat bort mig också. Jo, här. Här är den. Vi måste åka dit först. Bara en sån sak. Ja, då får vi hoppa tillbaka hit. Och så tar vi, eller behöver vi ta en paus? Det här blir ett långt avsnitt. Jag kommer nog ta några pauser. Hur ska vi ta den här då? Vilken ska vi ta? Vilken är bäst och vilken är sämst? Den behöver vi inte. Den här tror jag ändå är rätt bra, alltså. Vi kikar på. Jo, vi tar den. Den har dock ingen off-road. Hade den det? Det kommer jag faktiskt inte ihåg. Nu är det bara dumma grejer här igen. Nej, den hade inte det. Fast jag gillar ju den här, alltså. Nej, vi tar den här. Så, nu får det bli så. Yes. Jävlar. Och så är det kölsvart. Vi måste göra morgon. Så. Okej, nu kör vi. Satan vad det var högt. The hand broms. Jajamän. Vi får åka hitåt helt enkelt. Vänta lite här. Var det ens det hållet? Det här. Jo, det var det. Ja, men då vi åker över myren här. Som vanligt, helt enkelt. Bom, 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 bom. Wow. Det här är ju som sagt, har jag sagt det förresten, välkomna tillbaka till Skandinavien. Har vi förbannat också. Nu ser jag ju direkt här vad vi har glömt. Vi måste ju... Nej. Movistar. Så low, saddle low måste vi ha. Det var en jävla tur som vi inte kom fram utan den. Saddle low. Så. Nu kör vi igen. Jajamän. Men vad var det jag tänkte säga nu då? Jo. Välkomna tillbaka till Skandinavien som sagt. Och är det här, liknar det här här hemma i Skandinavien? Snarare typ up north. Jag vet faktiskt inte om
Om det här är tillräckligt mycket hemma. Jo, ävlar. Kanske det. Vad händer nu? Ävlar, vilket lag. Vad säger du det? Vi kör över myren här i alla fall. Jag vet ju inte om det här funkar tillräckligt bra. Vi kör här, tror jag. Faktiskt. Tror jag det. Ja, vi kommer i alla fall... Just det var där man kunde få tag i grejer som man inte... Kör fast helt och hållet. Nej. Nu då? Nu så? Jajamän! Ja, men ska vi säga så att vi... Ja, ni får följa med. Ni gillar ju de här jävla snapprattorna som jag drar med i. Som jag drar med i på. Var fan ska vi någonstans? Nej, vi ska rakt fram. Det fan vad det var för någon... Det var en liten luring det där. Det var ju ingen väg det där precis. Nej. Det här var ju... Men helvete. Jo då, det går. Ja då. Det går. Skam den som ger sig. I alla fall skam. Skammen sköljer över den om man gör fel. Det är ju vanligt att göra fel alltså. Ja, nu kommer skammen här med leran. Jajamän. Kan vi köra upp så här kanske? Oh, det var bra. Jag undrar om vi... Jag vet inte hur mycket... Jag har inte dragit så mycket soppa i alla fall, men... Vi kan ju tonka åtminstone. Så. Så man har fullare tank. Tank. Då borde vi kunna... Var framme snart. Vad fan var det där för väg upp dit? Det vet inte jag. Det är ett warehouse också. Vi tar det sen. Yes. Wow. Välkomna till By the Lake. Fan vad snyggt det här var. Kolla. Jajamän. Här behöver jag inte ha någon musik ens. Eller? Jo, vi drar igång musiken igen. Så kör på Toppa, dra igång musiken nu. Tack. Så, då kör vi. Jag funderar lite på vad vi ska ha för någon... Oh, jävlar, vad mycket vatten det var. Jag måste bara kolla på kartan. Vänta lite här nu. Det var ju inte... Hur fan... Mountain Ridge. Fan, kommer vi dit nu då? Vi måste köra ner här. Åh, herregud, vi har kört fel. Ja, som sagt, folk, nu kör vi fel igen. Jajamän! Dagens fråga.
Jag kommer inte på någonting. Jo, apropå att köra fel. Alla av er kanske inte har körkort, men har ni varit med om att köra fel så här riktigt jävla köra fel? Alltså, upptäcker det efter flera mil. Att helvete, nu har vi kört fel. Jag har erfarenhet av det. Ja. Både jag själv och sen lite svordomar så där från farsan när man var liten, när han upptäckte att han hade kört fel. Nu ska vi se var vi ska någonstans. Vi ska ju dit. Ja, vi kör så här då. Ja, nej, det kan jag tänka. Jag vet att det är själv i ångest om man har hela familjen liksom med i bilen också. Och speciellt om man har småbarn och så. Pappa, vi är framme snart. Ja, vi är snart framme, men om ni sover så kommer det gå snabbare. Ja. Och så söv man. Man somnar. Och så vaknar man så där. Är vi framme nu? Nej, det är vi inte. Nej, för att då hade farsan kört fel. Och jag skyller inte på honom på något sätt så, för jag vet, jag har själv gjort det helt. Så Tompa, släng upp texten här nu, frågetexten. Har ni varit med om att köra fel någon gång eller åkt med någon som har kört jävligt fel? Och då snackar vi alltså flera mil. Ja. Men vi får se vad som händer här. Det är ju väldigt... Fan, det var rätt lerigt ändå. 12 minuter in i videon och vi har inte ens kommit halvvägs. Åh, jävlar. Ja, jag har i alla fall kedje på däcka i alla fall. Det räcker. Vi klarar oss i alla fall. Utan det så skulle vi nog, ja, då skulle vi varit helt jävla sålda, kan jag säga. Ja, så är det faktiskt. Undra. Jädrar. Nej, vad fan, inte accept för helvete. Always. Nej, det var inte den. Vilken var det då? Men fan. Nu blev det konstigt här. Det var den där, ja. Och vi skulle hit. Nu ska vi se var vi är någonstans. Undrar om det är den här inga. Det kan ju vara den här inga vägen som går här. Kan det vara så, tror jag. Ja. Här har vi ett till uppdrag i alla fall. Stackarn. Jävlar bara. Nu hittar vi den. Jävlar. Kula. Ja, det är som det. Vi får ta det sen. Han har problem. Eller jag har problem. Eller jag kommer få problem sen. Eller ja. Det blir bara ett problem. Ja, så är det faktiskt. Nej, fan, vi kan inte köra här. Vi får slå vad?
om att jag kan vada över här. Change suspension. Ja, det var bara det. Kanske jag är lite mer driv i det hela. Jag skulle behövt lite. Han tar sig fram bra här, alltså. Jag säger då det. Oh, jävlar vad lätt det blev med sens. Var är vi nu? Jo, vi kan ta oss fram hit. Kan vi köra hela vänstern här? Det är ju järnvägen, för fan. Undrar om vi... Nej, fan, fuck it, vi kör inte här. Det blir bara dumt. Jag tror att... Vi aktiverar den i alla fall så vi kan köra den också sen så småningom. Bom, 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 bom. Nu hoppas jag att vi kommer, jävlar, att vi kommer fram vid stora vägen här. Ja, utan att köra sönder den här jävla lastbilsjäveln. Förbannat också. Nu då. Jag tror inte det finns någon lågväxel på den här heller. Nej, jag måste kolla. Nej, nu kör vi fel igen, förbannat. Det var ju rätt från början, för helvete. Jävla skit. Nu då, se upp i backen, 10 hål i nacken. Jädrar. Nej, stänga av den där. Det känns lite som att den sinkar oss helt enkelt. Går det att komma ner här så vi kan komma ut på rälsen så snart som möjligt. Och så börjar det regna nu också, förbanna. Så kanske. Vi behöver inte köra på rälsen. Eller går det att göra? Eller kör vi sönder allting då? Jo, men det här då. Jag säger då det. Nej, vi skiter i det. Det kändes som att det skulle kunna gå som på räls, men det gjorde inte det. Det gjorde inte det. Det här känns bättre. För jag för mig att vi kan... Vänta lite här nu. Åh, herregud, vi har kört fel igen. Jag tänkte att... vi har inte kört fel, men vi har valt en fel väg. Jag vill ut på stora vägen. Det kommer jag... Kan du inte backa lite snabbare, eller? Nej, det kan du inte. För han är inte gjord för att backa.
Nu börjar det bli så här dålig luft igen här. Nu då. Kommer vi fram här tror jag. Det vore ju väldigt trevligt om vi kunde. Jo då. Ja jävlar, det var ju här jag var en gång förut. När jag scoutade kartan lite. Ja, nu är bilarna borta där. Nu så. Det här går ju skitbra. Ja, om inte jag kör av vägen nu vill säga. Det vill jag inte. Jag vill inte säga det, för jag har inte kört av vägen än. Jävlar, vilken sladd jag fick. Ja, men här kommer vi. Åh. Här är ju... Ska jag behöva solglasögon eller? Lampan, studiolampan är väldigt stark. Jag sitter liksom och typ jäklar, kisar. Det vore ju trevligt om vi kunde... Ska vi köra här på eller? Jo då. Det här går ju som på räls faktiskt. Sakta in då Tompa innan du får punktering. Tack. Punktering. Ring. Bara du slår. Nej, sluta. Det är så dumt. Jajamän, nu är vi här. Ja, då ska vi se om vi... Så. Dish. Då måste vi se här. Vad händer om vi kommer hit, om vi kör hit? Var kommer vi då? Vi ska där och där. Nu vet jag var jag ska köra i alla fall. Det där jävla härket kan svänga och åtminstone lite grann, eller? Eller inte. Förbannat. Nej. Vi måste backa så här. Oj. Ja, nu blir ju Steven Spielberg inte jätteglad här. Om det nu är han som... Jag kanske inte kommer klippa någonting i den här videon. Nej, jag tror inte jag gör det. Får vi se vad ni tycker om det här. En helt oklippt video. Men sväng då, lastbilsjävel. Så. Vad du svär? Ja, alltså jag gör det för att jag blir så förbannad. Jag blir arg. Vad arg han blev nu. Gud, vad mycket olika dialekt.
inte jag släcker med. Det är väldigt mycket dialekter så där som jag sa, och det tycker jag inte är så jävla bra, men ja, det är så. Om man har lätt att fastna för olika dialekter, så då blir det inte bra. Så det blir väldigt rörigt. Ja. Ja, nej, det blir ni kanske blir väldigt trött på att jag håller på med min dialekt. Jag vet inte ens vad det där var för en dialekt. Vilka är det som pratar så här? Det är gotländska kanske. Jag vet inte. Nita. Så. Jajamän. Så gör vi. Jag var tvungen att ta en liten screenshot. Nu måste jag kolla här vilken... Nu blir jag lite nervös här. Nej. Jaha. Nej. Hallå? Jaha. Här är den gatewayn där. Och vi tog den här. Jaha. Ja, nej. Jaha. Ja, nej. Var är jag, mamma? Inte var jag här. Här är jag. Så var jag. Nej. Jo, där. Där är bron. Jag är förvirrad. Alltså. Nu så. Ja, nu kör vi. Fan. Nu kör jag väl sönder biljäveln också. Förbannat. Kommer jag fram här nu då? Jag tror inte jag kan köra någon vinsch eller någonting sånt där heller. Ja, men det går nog det här ändå. Jajamän. Skam den som ger sig. Mest skam om jag inte ger mig. Yes, nu är vi på väg. Det här ser ju bra ut, tycker jag. Eller hur? Oj, jävlar. Det här är inte bra. Det är ju så jävla varmt igen. Här i studion. Det är så jävla varmt. Så nästan så jag ska ta med hörlurarna. Kommer jag runt? Nej, jag kan inte köra här. Vi testar att köra rätt igenom här nu. Fan! Det gick bra! Det går bra, Andersson, det går bra! Jag säger då det! Haha! Fy fan vad jag är bra på det här spelet! Upptäckte jag precis nu.
Det är jävligt varmt här. Det är jävligt varmt. Nästan så ska jag ta ut spelljudet i högtalaren, men jag vet hur micken fångar upp det hela. Jag får nästan göra sådär. Oh. Som sagt, jag har ingen... Jag har ingen ventilation här inne. Var går den här vägen? Den måste vi utforska någon dag. Ja, vi kör på i alla fall. Vi skulle nästan kunna köra det här på tid om det skulle finnas en sånt uppdrag. Åh, nu måste jag bara kolla här nu. Var vi ska? Vi ska hit. Kan man köra upp? Komma fram här. Jag vet inte om jag kommer fram här då. Vi är så långa. Vi har lång röva. Nej, vi får köra ända ner hit. Vi får köra ända ner. Det är så bara. Eller kommer vi upp här? Känns inte som så. Ingen bra idé att chansa nu, kompa. Så dum i huvudet som du kan vara ibland. Dina beslut i SnowRunner, det är inte bra. Sväng då! Jävel. Jag hör ju inte heller. Fan. Vilket stök. Ja, nu ser vi här då. Stopp. Jag måste nästan backa tillbaka lite. Vet ni varför? Ni vet det här med YouTube och grejer. Så. Vi tar en liten paus för det är tumnagel time. Nu kör vi fram tycker jag. Oj. Jag fick jävligt snygga tumnagelbilder. Puff säger det nu. Eller? Jo då. 4600 spänn och 440 stjärnor. Jag undrar vad vi har för level nu. Jävlar. Vi har maximum rank. Hur kommer det sig? Vi har kört jävligt mycket alltså. Jag har kört jävligt mycket. Ja, men det är bra. Jajamän. Fan vad det låter. Så. Men i alla fall. Nu är det videon väldigt lång. Och det hoppas jag ni uppskattar. Tack så jättemycket för att ni har tittat på den här jävligt långa videon. Och den kommer vara helt oklippt. Men i alla fall, i rutan nu, då ser ni två rekommenderade videos och sen så ser ni min logga, loggan, så kommer ni prenumerera. Så, och det kostar ingenting, det hjälper mig jättemycket. Och skriv en kommentar som sagt, ni är helt underbara precis som ni är, ni duger precis som ni är. Kärlek och respekt, puss och kram, hej!